Högre makt är en central del av nykterheten för många. Jag är nyfiken på vad tänker ni kring det här med en högre makt? Eller vad var avgörande i er process att bli nyktra? Var kom kraften ifrån? Om jag bara, jag tänker kraften ändå vill jag ändå säga kom någonstans genom en själv. Alltså att man ger sig lite cred att jag var ändå med lite på tåget. Jag ser två, det som jag, om du sa den här frågan vad som var avgörande, så ser jag att jag fick hjälp av två saker. Det ena jag fick hjälp var utav det mörka. Alltså att jag kom till en plats där jag inte längre kunde stå ut och vara. Där min familj var på väg att lämna mig och jobb, där det inte var. Där var det stopp liksom. Men, det jag fick, och det, där kom stoppet. Som gav mig kraft att hjälp mig. Det som hjälpte mig då, högre kraft. Jag vet inte vad vi ska kärt barn och många namn. Men för mig, med den hjälp jag fick så kan jag. Jag kom i kontakt med något större, alltså något som var större än mig själv. Jag kom i kontakt med något där jag kände, och jag kan nog kalla det livet eller kärleken, men där jag insåg att det fanns något betydligt större än mig själv. Det fanns något betydligt mer som jag kunde vila i och så kom, om jag kunde få hjälp med. Och som också ledde mig till en plats där jag inte längre behövde känna mig så jäkla ensam på tåget. Att jag kände att jag behöver inte fixa det här helt själv. Dels fick jag hjälp med människor runt omkring mig, men livet fanns det också som jag kunde vila mig med. Och om du då säger högre makt, så då kan jag säga att ja, det skulle det också kunna heta då. Och hade någon sagt detta till mig för 12-13 år sedan, så hade jag sagt stäng av det här programmet nu eller podden. För det, vad är detta för jävla flum? Men jag kan bara säga utifrån min egna sanning. Och det är något jag lever med varenda dag. Varenda dag känner jag en vibration och en sån tacksamhet till något större. Och det handlar absolut inte om religion eller något. Det är inte alls det jag snackar om. Utan det räcker bara ställa dig i skogen och se på en talgoxe och verkligen vara med talgoxen, så fattar vi vad det handlar om, skulle jag vilja säga. Så där har du min högre makt. Jag vet inte vad du... Hur är upplevelsen av det? Ja, men det är enklare, det är mer fridfullare, det är också det här att man slipper vara så jäkla mycket blodhund då. Att du hittar det, du står inte så mycket i vägen för dig själv. Jag vet inte, det är svårt att förklara, men ja, det blir mycket mer, för mig är det så att det blir mycket mer finare på något sätt också. Och jag också inser att liv är allt. Oavsett om det är en talgoxe, om det är ett grässtrå, om det är ett träd, om det är du, det är jag, så är livet tas uttryck i olika former. Och det är det jag kan känna mig buren av. Så jag är lika mycket en talgoxe som jag är en människa, men det sitter ihop. Och det att få kontakt med det tycker jag... Ja, det har förändrat mitt liv på så mycket olika plan. På alla plan. Ja, du. Underbart. Ja, underbart. Andreas. Jag vet inte, Andreas. Jo, nej men sånt här flummeri, va? jag kan väl säga att för några år sedan så trodde inte jag på någonting. Mm. Tänkte att man dör och så är man död helt enkelt. Så det var inget mer med det. Däremot så när jag fick möjligheten att hoppa ut här från mitt eget ego, mitt eget huvud ner i hjärtat. Och så bara... Shit. Det finns något större än vad jag går runt och brottas med här inne. Mm. Och där öppnades det upp liksom en helt ny värld. Både inom mig men även utanför. Och det har ju förändrat livet på en handvändning. Hur jag ser på saker, oro, ångest, depression. Allt det där försvinner med tiden när man har tillit till någonting. Det finns en plan liksom. Mm. Och även händelser som går emot vad mitt ego tycker, så ser jag som att wow, ja, det där gick ju inte alls bra. Men vad kan jag lära mig av det då? Mm. Det är en lärdom. Eller saker som jag gör nu som jag inser att det kan komma från en plats som kanske inte är rätt. Alltså till exempel smyg in kanske girighet. Då får jag en så här... Det kommer inte funka. Så det handlar om att vara i flödet av
hjärtats energi som jag kallar det. Och följer man det där och man håller koll på sina värderingar och känner efter, så är det rätt för mig eller fel för mig, och så kommer det, livet blir otroligt mycket lättare. Mm. Och för mig är det också att vara ute i naturen och se det här större. Innan så gick jag bara på en stig och så gick jag där. Såg ingenting. Nej. Det var bara en stig. Fan. Du var här. Ja. I den här storyn om mig själv. Ja. Och vad jag skulle åstadkomma och vad som var viktigt. Och hur jäkliga människor det är. Och alla andra idioter. Och jag tänker också att något jag inte heller var i kontakt med, som jag har verkligen de senaste åren verkligen börjat komma i kontakt med, det är min egna kropp. Jag hade ingen relation till min kropp överhuvudtaget. Jag sprang runt som en huvudfoting med något bihang som hängde under liksom huvudet. Att jag förstod inte att det viktigaste jag har i mitt liv är min kropp. Det har man säkert läst någonstans. Men på djupet förstår det. Förstår att jag inte är min kropp, men att jag har en kropp. Det är mitt verktyg. Och jag kan drömma om kärlek, jag kan drömma om familj, jag kan drömma om vad som helst. Men utan min kropp blir det rörigt. Så den inre ledarskapet också tycker jag föddes successivt. Och det är exakt samma för mig. Och innan så har jag kunnat haft ont kanske i något knä eller en axel. Och så har jag bara känt att det legat där bakom. Men jag har bara skitit i det liksom. Jaha, jag har ont, så bryr jag mig inte om det liksom. Men nu är det så här, oj, det här måste jag ha någonting åt liksom. Och vart kommer det här ifrån? Och går man ännu djupare i det här så känns det som att det fastnar det gamla känslor som sitter här och det ska verkas ut. Och så för mig handlar det bara om att kroppen börjar prata nu. Exakt. Och säger bara att det är något här. Exakt. Så det är bara en kommunikation. Men vad kommer det sig att vi inte har varit i kroppen tidigare då? Obehagligt. Hemskt. Smärta. Ja. Obehagligt. Hemskt. Någon gång har man ju flytt. Det är lite det jag fiskar efter här. Men vi, ja, samtidigt som jag tänker att återigen att vi har, i vårt samhälle som det ser ut så är återigen, vi kommer inte dit. Vi är i huvudet. Men det är där vi springer omkring. Oftast är det väldigt lugnt utanför oss. Alltså det händer väldigt lite utanför. Alltså vi sitter här på en stol. Vi måste sitta, ligga eller stå. Det är de tre positionerna vi har att välja på. Men det händer väldigt lite där ute. Men här inne. Och när det tar upp hela vårt projektlivet. Så då finns det inte mycket tid eller medvetande om något större. Att du connectar på ett annat sätt. Så men då det är det jag tänker på, att jag känner igen mig jättemycket det med relationen. För det handlar inte om att jag hade någon idé med att jag ska bli hälsosam, jag ska inte äta kött, jag ska sluta röka och så här. Utan det föll så naturligt ju mer jag fick en relation till min kropp och en kommunikation. Som jag brukar säga, jag hade sagt innan att jag är nöjd med min kropp, men jag hade aldrig frågat kroppen om den var nöjd med mig. För jag hade inget, jag trodde jag var min kropp. Utan jag behövde hitta det här spacet så vi kunde börja förhålla oss till varandra. Och då började jag höra kroppen prata med mig. Och då, i och med att jag brukar säga att jag hade en 80-20-regel. Att jag hade liksom inte brytt mig om min kropp. Då sa jag, nu får du 80% av makten. Jag ska verkligen lyssna på dig, vad du vill göra. Och helt plötsligt ville kroppen ut och dansa. Jag fick bara gå på danskurser med den. Jag fick liksom börja träna. Den började berätta vad jag skulle äta och inte äta. Och då tänker jag så här. För att det ska funka, då måste jag bygga en relation. En relation med min kropp. Då blir det en helt annat, ett helt annat sätt att möta varandra. Om vi inte har en relation med saker och ting, det är då vi kan vara reaktionära blodhundar som säger han borde döda. Alltså då, för vi har ingen relation. Är det din syster så är det svårare att sätta henne i elektriska stolen. Eller hugga huvudet av henne för att hon har, vad det nu kan ha varit, gjort något hemskt. Så vi måste bygga relation. Och jag tänker i vårt uppvaknande, eller vad vi ska kalla det, att ta oss ur om det är missbruk, så tror jag relationen är så viktig. Dels med sig själv, men också med andra. Att du inte är ensam. Så att, nu blir det lite så här konstigt, men då skulle jag säga, alltså,
Så det jag skulle säga till alla där ute som misstänker, som går med den här bördan, det här svarta, att ge upp. Och förstår du inte ensam. Du har både livet som säger, jag väntar på dig, jag är här, jag kommer vara med dig hela tiden. Bara du öppnar upp och bara säger att jag vill samarbeta eller sträcka ut din hand och säger, hjälp mig. Men kapitulera också, för det finns andra människor. Vi är här, det finns andra, ni har en app, där det är fullt med människor. Så att det där jag tror det handlar om att kapitulera. Att, och då måste vi våga tro på relationen. Mm. En annan intressant grej som har hänt i det här processen, om jag kallar det så, även i relation till andra människor, så säger att jag skulle bli irriterad på dig. Mm. Och så blir jag irriterad för du snackar för mycket, till exempel. Men då, innan så har jag bara tänkt att åh, han var jobbande, liksom. Men nu är det så här, wow! Vad är inom mig som vill visa sig? Så jag ser alla andra som speglar bara. Mm. Och så säger kroppen, nej men det sitter ju något här. Någonting som du behöver jobba med. Så jag lär mig ju saker hela livet. Och det är fantastiskt när man börjar få de perspektiven. För livet blir ju så mycket enklare då. Om någon skäller ut mig så bara. Och så blir jag, åh vad intressant. Så jag bara, åh, vad sitter det här någonstans? Och så det är ju fantastiskt alltså. Jag tycker det handlar om ansvar. Att vilja ta ansvar. Och för mig, ansvar är att svara an. Och för mig det är bara min egna idé. Men för mig handlar det om att svara an till livet. Det är att börja ta ansvar. Och börja göra det fullt ut. Jag kan inte nog beskriva vad som händer med oss människor. Alltså, i styrka, i kreativitet, i mod. Att jag har gjort så mycket saker efter de här åren som jag tror aldrig jag skulle ens trott att jag hade förmågan till innan. Mm. Just det, precis som du säger. Att jag, det här inne, jag kan inte uppleva någonting utanför mig själv. Utan det är i mig det skapas. Mm.